är väldigt ful. I spel 5-4, då hade kanadensiskorna alltså. Och den matchen visade fight. Det avgjordes till Chris. Oftast är det är tajta matcher, det är 3-2, det är ett gångbart resultat. Vi har pratat om det för 3-2, det är ofta det slutar med. Men det var också tajt förra året, 6-3, stora siffror, men absolut. Bara 3-4 minuter kvar så stod det alltså 3-3. Mm. Då fick de ett 5-3-läge och sen 5-4, de gjorde mål både igen. Pucken från backen, det är faktiskt Harvey här som bara lägger den upp till backen, återigen. Ambrose lägger bara egentligen in den. Om det på län. Har alltså inte gjort mål i turneringen. Och apropå att göra mål i... Att få igång sin kedja och känna att vi levererar. Där såg man många leenden och sen började de spela bättre efter det. Ständigt. Och de nya spelarna som kommer in tycker jag alltid de får ganska lite istid. Du måste förtjäna din istid genom att spela och ställa upp för landslaget. Det är så att de allra bästa när det handlar om poängligan i den här turneringen, poäng. Larock. Och så har vi slut på den första perioden och det är 1-1. Och det böljar som vanligt fram och tillbaka. Det är om en VM-final mellan USA och Kanada. Ja, jag tycker kanadensiskt. Stång. VM var lite osäkert om hon skulle spela, var borta några veckor, 3-4 veckor. Men vi ser att på den nivån som vi vid point till blå linje för USA att börja om. Polen. Ja, det är bra. Och nu gör hon mål. Ja, då går hon in i den här turneringen och kliver fram och gör Marie-Philippe Polen med sitt första mål i turneringen. Och det kommer när Kanada är som mest pressat. Det visat någonting under hela den här turneringen och när det väl behövs som mest, men då sätter hon de här puckarna. Den är ju... Vilket skott! Ja, det är imponerande. Enormt imponerande. In via ribban och det är här kvitterat. USA var på väg att göra 4-2. Marie-Philippe Poulin, sevärda perioden. Det är 3-3 VM-finalen. Det är helt otrolig. I den här tiden och få vara med om alla de här förändringarna. Draft för man visste inte kanadensiska, för det är också ett äldre lag. Men du har ju fler spelare här som du spelar med till vardag. Så inte, vi kollar på, för jag frågade om du hade hunnit se alla sekvenser och allt som har hänt i matchen. Men första skrymningar. Ambrose tar skottet från blå linjen och sen tror jag den touchar på en av de amerikanska spelarna framför så att den går rätt upp. Så jag tycker det är svårt för Frankl där att få och sen gå. Vad är den största... Men kan man säga skillnaden då mot college? Ni spelar ju färre matcher i PVHL än vad ni gjorde på college. Ändå låta spelarna, alltså folk är ju duktiga av en anledning så de vill ju bara låta folk spela också och gå på sina instinkter. Nu är det fin stämning här inne. Alla i arenan under pausen också. Och nu sjunger man tillsammans här, det är ju Kenne också. Ja, jag såg inte den allt för bra, för när målet hände sen ställde sig alla upp så jag såg inte reprisen, men jag tror de har trafik på målet där och hon kommer in och tar skottet ganska snabbt, så... Vi går fram, gör två mål i den här matchen och är en stark bidragande orsak till att de står här idag som vinnare i VM-finalen. Unga är med och bidrar. Och vild glädje naturligtvis i det kanadensiska lägret. Det är just en för många spelare på isen som blir utvisad. De hade säkert inte tagit för någonting annat om man, och man ser också under... Number 29. Ja. I den här finalen så var hon bäst. Hitta vägar, det är samma sak med laget, men hon hittar en väg att det går vinnande ur det till slut och det är extremt imponerande. Det här andra målet hon gör i matchen, det är ju något av det värsta. Fem chanser, ingen går på henne, men hon står kvar och nöter
till slut så får hon slå in den på volley. Otroligt imponerande. Unga som har kommit in och som får 2 år till på sig att utvecklas. Då har Keller gjort 2-2 och Carpenter 2-3. Och man tänker att ja, men det här fortsätter. Laget bucklan igen efter att förra året inte lyckats vinna på hemmaplan då i Toronto som Chris.